Dino Islamovic 6-1 mot Domsale. Det är ett resultat som är väldigt väldigt starkt. Nej, jag tycker vi gör en väldigt bra match. Kommer ut och är väldigt aggressiva, sätter en hög press och pressar dem extremt. Och så får vi utdelning ganska tidigt och sen kör vi på. Tycker första halvlek är extremt bra fram tills att de gör ett mål. Andra halvlek också stabilt. Kanske kan göra något mål till, men spelar de matchen bra. Hur känns energin uppe här? Du själv vinner ju duellen lekande lätt mot mittstopparen, plockar bollar, lägger bakover mot Carlo och mot Erlend och så du rullar mot mittstopparen. Hur kändes det med den energin uppe här? Nej, det känns bra. Klart, men när man börjar må som anfallare så känns det extremt skönt och man får ju bättre tillit. Samtidigt så tycker jag hela laget fungerar mycket bättre nu än vad vi gjorde kanske en och en halv månad sedan. Så det är en kombination av båda två. Och så två mål idag. Första ser ut som alla vi på tribunen. Visst, i alla fall jag skulle gjort det så har jag fått sträck där. Hur mycket måste töja för att få det bollen i mål? Ja, jag stretchar mycket innan träning så nej, jag ska. Men nej, jag försöker bara få en touch på bollen. Ganska nära mål och var inte säker om jag skulle hinna upp så högt. Men ja. Två mål idag och du skårar 8 kamper på rad. Vi sliter med att finna någon som har skårat i flera kamper på rad. Möjligen historisk. Hur känns det att skåra 8 på rad här? Någon skicklig ketchup-effekt? Ja, det är kul. Samtidigt ska vi kolla upp det innan vi säger någonting för mycket, men nej, det känns bra. Och så 6-1 är det möjligt att rotportera. Vi ska trots allt spela en kamp till. Ja, vi ska ner till Slovenien och göra jobbet och sen får vi fokusera på nästa match.